Ja, Thomas Thedin, nu börjar lugnet lägga sig här över hotellet. Är det slut nu? Ja, nu är det slut för de flesta. De kan bara packa sin väska och tänka på vilken tid vi ska upp i morgon bitti. Jag och någon med mig har lite mer stress nu med att allt ska funka. Med hemresan också. Tidig väckning har vi hört. Är det din digra uppgift att se till att alla kommer iväg? Det är min digra uppgift att se till att ingen försover sig i alla fall. Så att jag har rumslistan redo. Hoppas att jag inte behöver använda den. Det har mig veteligen bara behövts en gång att vi har behövt knacka dörr. Det var för 2 år sedan, ska inte nämna vem det var. Men vi kommer iväg allihopa den gången också. Allt som allt, är ni nöjda med träningslägret som har varit här i 2 veckor? Vi är fantastiskt nöjda. Det har varit bra väder, bra planer, bra mat, toppförutsättningar. Vi har genomfört fotbollsmässigt bra träningar också, så att det har varit jättebra. Upplägget är lite annorlunda än till exempel i fjol med bara en match. Vad har det fått för konsekvenser så att säga? Det har gjort att vi från början har precis vetat vad vi kan få ut av träningslägret, och det har vi fått ut också. Vi hade ett upplägg som vi kunde följa till punkt och pricka, för matcher sliter man. Någon dag innan match måste man börja tänka på det, någon dag efter match måste man börja eller ta hand om kroppar och sådär. Så att det har varit ett i mitt tycke väldigt bra upplägg. Och vad väntar nu då när spelarna kommer hem? Nu väntar träning på Friends Arena inomhus. Känns fantastiskt skönt att inte behöva stå i snöstorm och nollgradigt. Så att vi har träning redan på måndag på Friends 11.00 för att känna på konstgräset där. Vad ger det då att få komma in och ha lite kanske behagligare temperatur fortsatt runt sig? Det är ju grymt, för den omställningen det blir från 25 grader här till 0 grader eller 10 minus utomhus hemma är ju lite väl brysk. Så att det känns fantastiskt att kunna ha 12-13 grader i alla fall och inomhus. Och veckan som väntar är ju också starten för tävlingssäsongen med första Svenska Cup-matchen. Blir det något annat? Händer det något extra då i träningsmässigt, eller har ni en plan som bara rullar på? Nu återgår vi lite grann till den planen vi körde hela förra året med det upplägget som vi har inför matcher, och det är ju otroligt kul att det redan börjar. Så att, men det är inga hemligheter, vi kommer ha ungefär samma upplägg som vi körde hela förra året med hur vi tränar, hur vi går inför sista 2 träningarna inför match och sådär.